Schweinhund. Uff. Nice. Öppna dörren efter Sofist! Nej, det är klart att han kommer på väggen som en fucking spindel. Vad händer, du vet? Nej, Paul ska bli as. Nej! Nu blir det spel! Nej! Fulspel? Ja, vad är det för folk? Han sprängde mig ju. Nyckling. Vad pratar du med nu? Kaos! Vad var det för save dock, ha? Fucking save! Damer och herrar, välkommen till ännu en video på kanalen. Idag är det någonting som många har frågat efter. Nej, jag skämtar bara, det är ingen som har frågat efter det här. Men Polsky vs Figgen och Whitbit blev en succé. Så jag tänkte slänga in en till. Softies. Det blir Polsky vs Softies, Whitbit och Figgen. Ja, nu har du rätt. Det är en stark historia. Vem tror ni kommer vinna de här tre matcherna? Det är vi 21-3, alltså. Det är jag mot Softies, Whitbit och Figgen. Vem kommer komma segrandes ur det här? Alla de tre är guld, silver är guld och jag är champ 1 eller diamond 3, eller så många av er i kommentarerna tycker jag är platinum 1. Med det sagt så kör vi igång den här videon. Glöm inte att använda min creator code polskypjäs, hashtag add. Tumma upp och kommentera vem ni tror vinner och vad ni tyckte om videon, så kör vi igång det här. Må det bästa laget vinna. Du lurar, det är bara att köra, vi kommer vinna, du kommer dö. Det märker vi. Vänta nu, vilket lag ska vi ha med er då? Ja, gissa. Fick whip soft. Soft creepy whip. Kör vi? Är alla med eller? Jag tar den! Där är ni. Fan vad jobbigt med vita bilar. Ja, faktiskt. Ska jag byta färg eller? Nej, det är kör lugnt. För fan. Du överlever. Skicka in den! Oh jävlar. Figgen! Okej. Figgen snuddar från mig. Nej! Vem är du för Softies? Varför har du en vit bil? För det är, alla blir vita. Alla har vita bilar. Fy fan vad jobbigt. Jag vet. Ska jag byta om eller? Nej, det är lunch! Det är lunch, säger han. Det är lunch. Jävlar, får jag fucking ta ihjäl tjena. Åh, jävlar. Han tog den. Det var Figgen stod nu. Ja, klart. Oj. Jävlar, vilken pinch som Polska har sagt. Det var ingen dålig pinch, du. Eww! Fulspel från Polsky! Jag fick bollen! Ta den! Nej, fan! Ah, bajskotte! Det blir ena nervös nu, vet du. Fan också! Det blir ena nervös! Nej, men fan! Ta det, Figgen! Åh, oh, nej! Du får lite snabbare! Ja, men herregud! God morgon, Bo! Nej! Åh, oh, gud! Ja, det där var ju helt röva. Du var rau. Oj. Polsky, klipp det! Sifty, ja. Sifty! Sifties. Fan, det är ändå... Nej! Vad gör jag? Det är högst oklart. Talar i falsett, tydligen. Ja, yeah, tack. Oj. Fick ingen hejd på mig där. Åh, gud. Din jävel, han tog min boost. Oj. Ja, det var du. Det var ingen som såg det där. Uff. Hur går det för er? Oh. Hallå, Figgy. Jag sticker och hämtar boost. Oh, rädda kommer... bollet! Fan, det var... Fan! Rätt in i Figgy. Oh, jävlar. Softies tar den. Nej, fan ingen. Nej, vad gör jag? Bra, Figgen! Snedpek. Jag puttar in den! Fan, nu påske hör jag säger. Ja. Wow! Tala tystare! Ja. Nej. Ta den! Det gjorde jag faktiskt inte. Jävlar!
fan tog det mitt framför snoken på mig? Det är snauki. Åh oh, gud, jag kan inte prata så mycket. Men hur i helvete ska vi förlora detta mot han? Den där. Det är klart han gör den där fulingen, den jäveln. Vad är det? Kan vi göra den också? Nej, det kan vi inte. Nej. Oj. What? Ja, indeed. Ja, det var... Nej, det går in i målet! Fan, vad inte vill du köra på i den figgen? Fan är det? Ni lägger ju fan in den i käften på han! Varför tar du den inte? Jesus. Oh. Snyggt. Vilken fint. 3-1. Jesus Kristus. Det är drama, vad ska jag säga. Ja, det är det. Oj! Han var fan före mig på den där alltså. Den var sjuken då. Den var fucking sjuken då. Sjuk är du! Oh my fucking god! Det spelar ingen roll att jag kör på honom. Jag gör ju målet då. Fan. Jävla fuck. Vad svårt det här var. Klipp det där, Polski! Aj! Det är 3 på den kakan. Så kommer han, du vet. Kolla! Kolla! Borde jag nästan fått assist för... Vi tar över den. Oh. Nej, 1-0. 0-0. Mitt framför ögonen snodde du den bosten. Ja, jag behövde den mer än du. Ja, jag hade i 0. Ja, jag hade också 0. Satt det... Innan jag tryck till den då! Nej, men det var väl självaste fan! Kolla på den jäveln! Hur gör man sådär? Det folk inte vet att vi fick till att förlora. Ja, men det här är ju fucking orimligt ju! Ja, det är orimligt. Ja, vi kan lika gärna ge upp här nu. Forfeit. Ja, men kolla här. Det här är orimligt. Alltså, ni fucking är ni goa på huvudet. Vi kan inte förlora mot han. Nej, du är med mig. Ja, men ja, vi är ju med allihopa. Ni är dumma jävlar. Ja, då heter det vi. Ja, men är ni? För jag vill säga att vi pratar ju för fan. Jag pratar väl med er och inte med vi. Jag tror ett is i mål. Oj, oj. Det gick inte. Det var ett rejält skott. Kula! Ja, jag måste hämta boost. Oj. Ta bollen! Ja, jag lade upp den på folk här. Kul! Kul jul! Bitch! In med den figgen! Nej, men det här har inte jag, vet du. Han lobbar upp den, du vet, som en fucking riskotte. Nej, fel håll, figgen! Fel håll! Ja, men det är till dig, Whippet. Riskotte, vad fan är det? Det här kunde bli gratis mål. Helvete. Och det var... Det där är orimligt, kan jag säga. Ja, men rätt in i mig! Jag stod faktiskt still där, det där tar inte jag. Vänder vi! Det gjorde... 1-0! Ja, det här är så jävla orimligt dock. Varför har vi inte en målvakt förresten? Ja, men det är uppvärmningsrunda, hallå. Ja, just det. Åh, jävla käkare. Bra jobbat. Jättekul. Var käften! Jävla polsk knuffas och mobbas. Jag knuffar mig. Åh! Nej! Nej! Där försökte du ligga. Ja, det gjorde jag faktiskt. Oof. Nej, fan! Såg du att jag skulle spränga dig där? Ja, du skulle spränga dig. Du faktiskt tog min bostad. Det är polsk utsatt här. Oh my god! Nej! Vi fucking dubbelnuddade den, kan jag säga. Ja, vart en dubbelnugge. Dubbelnuddade. Aj. Åh, herregud! I'm not gonna lie här, men jag blev fucking påknycklad. Vad hände där? På vägen hem blev jag... Kolla! Det är någon som... Ja. Fucking, har du betalat figgen för att göra det här eller? Nej. Ja. Eller nej. Det behövs inte. Jesus. Han gjorde det gratis. Det gjorde han.
får du vara med här. Det här har du. Oh my fucking god! Ja, det här var ju skittråkigt. Nej, paniken som uppstår. Kommer upp i det. Bra jobbat. Ja, det där. Då har du inte en chans. 0-0. Nu har jag värmt upp. 0-0. Jag var inte med på rammet. Men det är svårt att läsa den. Ja, nu är bara Whippy som ska göra mål. Vad bra. Bra sätt att höja moral. Nej! Åh gud. Fick en! Du gjorde mål! Ja, du fick assist. Whippy? Snyggt. Ja. Det är ju så tyst. Whippy gråter. Är han rörd? Nej. Jag är orimligt förbannad på att jag blev påknycklad. Det kan väl inte ha varit det värsta som har hänt. Oh, idag jo! Jo, ja. Jo. Oh. Well, dagen har bara börjat. Oj. 2-2. Oh my god, oh, i luften. Den farten också. That fart. That speed. De är ute efter mig nu. Det är fulspel! Nej! Fulspel? Ja, vad är det där för bort? Han sprängde mig ju. Knyckling. Vad pratar du med nu? Oh my god! Vad var det för save dock, ha? Fucking save! Save du? What the fuck? Oj. Åh, snyggt där, Figge. Morski, din lilla igelkott. Snyggt där, Softis. Missbedömde bollens storlek. Jag känner det här. Det var mer mot, det var mer tuggmotstånd den här gången. Känns som att jag faktiskt tuggar på brosk just nu. Fy fan, verkligen. Kycklingbrosk, det är gott. Hajbrosk, det är polska Anna Anka. Polska Anna Anka. Oj, oj, oj. Han går rätt in ute. Men, ja. Jag trodde du skulle skjuta på den, Figgen. Ja, nej, nej. Jag tänkte att den tar du. Ja. Men jag tänker att jag säger inget så polska får reda på det. Aj, aj, aj. Ja! Det kom blott. Oh my god! Han var inte bär på din jävel. Nej, det var jag faktiskt inte. Det här är jäkligt spännande, måste jag. Oj, talas, hej! Öppa! Vad jobbigt lite boosters det här, känner jag. Ja, det blir det med fyra per spelare. Ja. Helvete, ofta! Du vet din jävla röv! Hur fan kan du ta den? Du har ju för fan varken boost eller hopp kvar! Lite boost hade jag då. Där fick jag 12. Det räcker med 12. Ja, tydligen det. Tydligt det. Nu kommer Chrissy och Hippie. Chrissy, Whippy. Aj! Fan! Aj, helvete du vet. Jag har en 12, nu kör vi. Det räcker med en 12. Aj, aj, aj! Titta, titta! In med den! Kul! Ah! Whippy, hur går det med målen? Jag hjälpte ju till att putta in softies. Figgen, du har fan inte gjort något rätt i denna matchen förutom att fått en boll rätt i snoken i början där. Jag har gjort 3 mål totalt. Är det 3? Ja, jag gjorde ett mål första matchen. Uppvärmningsmatchen menar du? Ja. Okay. Oh! Ja, det är jävlar! Ett mål. Aj, aj, aj. Fan, jag kände på mig att jag skulle behöva rädda den. Försöka rädda den. Ja. Jag körde fan på väggen och in, men jag kom inte så långt. Nej, det var ganska starkt ändå. Det var nära. Det var nära. Ja, där skjuter ingen har det. Nej. Oj. Ja. Nu är det din, Whippet. Nu är det din. Bra. It's all on you.
Jag kommer att hjälpa till här. Så det blir lite ordning på torpet. Ja, om man kan komma ner på marken. Kom ner på jorden istället. Whippy, det är fucking alltså. Det är stridsum. Jag är nu på Whippy, alltså. Hallå, Tom då. Faktiskt, jag behöver stå här och vänta med min, hela min boost. Kolla nu, kolla nu, han gör det, kolla nu, fan, vilken fuling heter. Han gör det med fucking aerial och grejer. Jag kan ju inte titta spela bakåt, det är så svårt. Ja, det är fan, hur ska man ta en boll som kommer när man åker fram? Ja, det är inte svårt liksom. Det är en av de svåraste hela mekaniken som går och utan tvika. Åh, oh, jävlar. Och så är rätt in i målen nu, kolla. Nej då. 6-3. Ja, det var kul. Kul, jättekul. Vi kan köra en till, så blir det bra så, eller? Det är fucking piss. Åh, oh, nej. Där då, hade det kunnat gå till, Polske. Faktiskt. Ja, oh, ja. Vad är med Figge? Va? Han stod i mål och sen var bort. Jag såg han i mål och sen var han bort. Jag använde mina teleporterskillset. Ja, jag ser exakt vad du gör. Kommer tillbaka. Åh, oh, nej, unga boost. Och ditt jävla svin, du vet. Schweinhund. Oh. Nice. Jag puttar upp den som fisk! Nej, det är klart att han kommer på väggen som en fucking spindel. Vad händer, du vet? Oh. Nej, Polska. Oh. Nej! Yeah! Nice! Bra retur där! Fan, där var det press på målet. Fisen jag droppade mitt. Så, nu tar vi det här. Nu letar vi. 1-0. Eller Lulia. Ja, men vad fan! Jag har ingen aning om hur man ska ta såna här bollar. Oj, oj, oj. Nej! Ja! Yeah! Nu blir kuttad i hälsena. Det tar jag att ta 2. 2-1. Okej, okej. 2-1. 2-1. It's been tot. It's been tot. Dräp han! Det går inte. Han går på väggarna. Så ja! Så fan! Jag var vänd åt fel håll. Nej! Det där är så absurt! Vi får svätta så här. Fan. Figge siktar på flaggan uppe i taket. Vad givet. Jag vill mål. Ditt svin! Det var det tommaste hoppet jag har varit med. Oh. Oh my god! Norpad! Skjut Figgen! Jag fucking portade bort den! Gjorde du det? Ja. Kände du den, Polski? Ja, oh ja. Jag knuffar mig. Oh. Mm. Oh. Pinch höger. Pinch höger. Åh, jävlar! Oj. Ja, du var du som missade först, alltså. Ja, men, ja, ja. Men du körde på mig. Oh my god. Jag knuffar mig. Det där jag får skiten för dig, inte själva. Åh! Oh. Pinch! Pinch! Pinch höger! Nej, oh. Fan! Ja, du. Om du lägger upp den så får du väl för fan låta den gå. Va? Nej, alltså jag la ju upp den till mig själv. Ja, det gjorde jag. Ja.
Ja, ditt svin. Åre! Hur fan du vet får du med dem där? Jag fattar inte det. Nej, hon har börjat in. Oh my... Oh god. Fan, var det du som kom där i så fall? Ja. Fan, jag bara hagla bilar där. Fan, du är mycket jämnare nu alltså. Det är du. Uppvärmning är ganska viktigt i Rocket League. Ja, det är det. Rätt i röva. Hur är vi? Oj, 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 pina! Oj, oj, oj! Wow! Jag visste att Fika kom när jag faktiskt sprang som T-1000 i Terminator. Nej! Fan, ni förlorar ju! Det är ju vi som spelar! Känns bättre att säga ni. Softies. Vad gjorde du där då? Ja, jag var ju där i alla fall. Ja, det var. Ja, det var. Oh. Det går fan inte att spränga Polski. Ah, fy fan! Fy fan! Ah, orimligt. Det är fucking orimligt. Lite kanske. Ja. Fingen, vad gjorde du på väggen? Jag försökte ta bollen. På väggen? Ja. Åh! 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 Åh, jävlar. Jävlar, vilken speed jag kom i. Ah! Fan, du skärpte mig. Gjorde jag? Ja. Jo, det. Åh, jäklar. Åh, jävlar, jag står på snoka. Sorry. Snoka! Aj, aj, aj! Åh, oh, nej. Nu då, peta in den långsamt. Figgen! Eller det är Softies, men det. Softies! Det gick över. Det gick över. Peta in den långsamt. Ja, men så att man faktiskt det, träffar. Nej, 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 men! Ja, ursäkta. Hur var du körde på mig? Det var ju du som körde på mig först! Nej. Jo, det var det faktiskt. Det var det faktiskt. Första var du, andra var jag. Oj. Ja, yeah, this is true. Okej, okay, ja. Yeah. Snyggt. Jag vet inte hur man... Jag vet inte hur man drar om bilen sen. Nej, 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 nej! Jag vet inte hur man drar upp bilen. Kaos! Så är det kaos! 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 Nej! Jag hörde hur du smattrade på tangentbordet där, liksom, på kontrollen. Du göra den flippen. Åh, röv. Smör. Nej, men hallå. Känner så... Knatteligan spelar mot tränaren. Men vad är det här för fuck? Tack för att ni såg på den här videon. Hoppas ni tyckte om det. Hoppas ni tyckte om hur det blev. Vem tror du det att du skulle vinna över de tre? De är väldigt duktiga ändå. Jag tycker bra kämpat. Och tack för att ni var med och spela, gubbar. Vi hörs i nästa avsnitt som kommer imorgon. Eller så är det en stream imorgon. Ha en jättebra dag. Ha det gött. Hej då.